Har ni funderat någon gång hur jag tänker när jag gör mina bloggar? Jag funderar väldigt ofta hur jag tänker när jag gör mina bloggar. Och hur jag ska... Aj! Hur jag ska göra dem bättre. Jag försöker komma på någon början och sen så brukar jag bara spinna vidare efter det. Men det skulle vara ganska trevligt att ha en typ ram, mall, man ska göra med ett intro och så vidare. Men... jag jobbar fortfarande på det. Nu har jag slösat till sådär en timme på att titta på YouTube och massa andra saker. Och nu så måste jag göra något vettigt. Jag funderar på om jag ska åka och cykla. Eller jag ska åka och cykla. Men frågan om jag ska fixa det här först. Vänta, ska vi se. Så där ska det inte vara. Den är sönder. Det är ny på väg. Men de vet inte när de får in den. Så att... kanske ska fixa det här först. Gud vad jag såg död ut på förra klippet. Sen så är jag så fin i håret idag. Extra fin. När jag inte gör någonting med det. Kanske borde se ut så här jämt. Extra vacker. Nej. Hoja, sen fixa. Förhoppningsvis så är det någon som kan cykla där idag. Eller ja, jag kan ju cykla men... någon som är värd att se på. Med andra ord. Vilket jag inte riktigt är. Men jag tycker det är kul. That's what's important, as they say. Jag backade för att det står en bild där jag tänkte stå. Så då måste jag backa för att jag ska kunna lägga i cykeln. Och så. Ja. Jag gjorde det inte för att styla. Det här är en ganska intressant sak nu när jag kom hit till Drakstaden. Drakstaden är bredvid en fotbollsplan. Och då var det en kille som sköt en boll på min bil. Så att jag fick en buckla på min dörr. Så gick jag in och pratade med tränarna och sa att det kanske inte är så smart att de skjuter emot bilarna. Då tyckte tränaren att men det är på egen risk det där, förstår du. Att du står i en fotbollsplan. Så att jag vet inte om jag håller med om det. För att det är så att det är ett staket som är 2 meter högt. På långsidorna. För på långsidorna ska det inte stå någon mål på den här fotbollsplanen. På kortsidan där det ska stå mål. Det här är det jättehögt staket. Så där går det inte att skjuta på någon bil. Men de hade ställt målet på långsidorna. Det staketet är 2 meter högt. Och det är ganska lätt att skjuta över ett 2 meter högt staket med en fotboll. Så det var inte så konstigt att det kom en boll på min bil. Och det roliga var att han sköt bollen när jag stod där. Och hade inte jag stått där, då hade de inte sagt någonting. Att man hade skjutit på min bil. Det var som intressant. Så här så ser det ju bra ut. Men tittar man här så ser man att det är liksom en kant som man kan sätta fingrarna i här. Och sen så öppnar man dörren. Då ser man liksom att här ligger den utanför, men där ligger den innanför. Där är det ett bollmärke. Spännande. Du glömde ju cykeln där ju. Ja, men det är lite fel. Alltså cykeln ska ju vara där med dig. Nu får du förklara det här. Nej men alltså cykeln. Du kan ju förklara då. Ja, nu är det så här att... ja, det här gick för långsamt. Ja. Vi ska förklara vem som kan balansera längst. Ja, balansera. Okej. Okay. 3, 2, 1, kör! Ja, vad rör mig! Jarra! Ja, stå en, ja! Stå en, ja! Alltså
Alltså jag tänker att apor är ju duktiga på att klättra, så om jag äter mycket bananer, då blir väl Luleå. Den där var ingen fin. Nej, den står typ. Okej, så problemet är att de här lederna här är... Så. De här övre kulorna, de har spruckit. Och då håller den här sig inte riktigt kvar. Så vad jag tänkte göra är att jag tänkte ta lite lim och så tänkte jag se till att de är fast i en viss position, typ sådär eller någonting. Okej, den var nyss full, sen så tryckte jag på den men det kom inget lim. Det var spännande. Jag som tänkte att det här skulle bli en dialog. Och där slutar vi för dagen och sen ses vi imorgon och tills dess, ha det gott!